Ja, Felix, det blev seger för HIF i den andra matchen mot Halmstad BK. Först och främst, hur tyckte du att er prestation var idag? Nej, jag tycker vi spelade bra. Vi spelade bra båda halvlekarna, tycker jag. Vi rullade bra boll. Du fick starta i mittförsvaret tillsammans med Fredrik Hellstrup. Hur kändes det? Det känns skönt faktiskt. Skönt att komma igång. Skönt att spela 90 minuter. Men jag tycker vi fungerar bra tillsammans. Hur är det att gå in och spela i A-laget i en sån här match mot Halmstad som ändå kommer från Allsvenskan förra året mot en motståndare så att säga? Alltså, det är klart en stor skillnad från att spela från akademi. Men alltså, de slog ganska långt så det kändes det var nästan samma sak bara att de är lite bättre spelare individuellt. Ni gör 3 mål framåt. Vad säger du om ert offensiva spel idag och om målen som ni gör? Alltså det är bra spel framåt. Alltså. De spelar mellan varandra, de spelar bort Halmstad-spelarna. Så jag tycker det är bra. Och deras offensiv, ni håller ju nollan. Hur tycker du att ni hanterar dem i försvarsspelet? Det känns lite skakigt i början tycker jag. De kom bakom oss. Men sen fick vi ordning på det. Så vi höll det bra. Nu fick du ju HIF-supportarna se lite av dig för denna gången här. Hur skulle du beskriva dig för dem som inte har sett dig tidigare? Jag är en mittback med bra spelförståelse och ganska snabb. Och hur ser du på den här kommande säsongen som är igång just nu för din egen del? Det är just nu vi ska ju på träningsläger på måndag. Sen får vi se hur det blir om man fortsätter A-laget eller om man ska ner och göra en säsong till akademi. Och så här långt, hur tycker du att det har känts med alla träningar och så vidare med laget? Det känns bra faktiskt. Jag känner att jag har kommit in i det ganska, ganska bra. Jag glömmer aldrig när HIF mötte Elfsborg på Olympia i år. Tidigt i matchen får Elfsborg en straff. När Elfsborgsspelaren ska skjuta straffen gör vi allt på Södra Stå för han ska missa. Sen när Pudovski gör en riktig tv-räddning så jublar vi på Södra Stå precis som vi skulle gjort mål. Det är mitt bästa minne från Olympia. Du vet väl att fotboll på Olympia skapar minnen för livet. Skaffa säsongskort för 2016 du också så missar du inget. Du hittar det enklast på hf.se. Välkommen in!